Ja, hejsan. Välkomna tillbaka till valupptakten. Jag har faktiskt åkt på en förkylning. En riktig smäll. Kom natten mellan nu, fredag och lördag. Så att det blev ingen enduro-tävling för mig. Jag som hade jobbat hårt i garaget och försöka få igång hojen så det skulle fungera. Så att det blev faktiskt hemma hela dagen igår, tyvärr. Men nu har det ju hänt att jag har faktiskt blivit utschossad ur Facebook på dagar 3. Det var någon som blev väldigt bestört över mitt ordande där på Facebook. Och vi diskuterade det här med IQ-värden i hela världen och så vidare. Men de trodde ju givetvis inte att det var sant. Det som jag skrev. De ville ha källor och källor hela tiden. Och även den här tråden gav ju känsla att ja, men Stefan Löfven är en jättebra man och han har gjort så mycket och han gör så mycket. Och det är så bra och ja, vi har det så fint. Och det är klart att vi ska ha 9000 afghanpojkar som kommer från kriminella gäng och klaner i Afghanistan och bara vi våldtar våra flickor. Och ja, det är klart att vi ska ha in mer invandring så de kan elda upp allting här. Jag förstår liksom inte detta. Är kunskapen så jättelåg så den är lika låg, förlåt mig, hos hela befolkningen som det är hos Stefan Löfven? Det här utspelet han hade med 600 kronor, alltså det är ett sånt hån emot alla oss som har kämpat och slitit så otroligt hårt. Jag har jobbat sedan 70-talets senare hälft och där är många som har jobbat ännu längre som är i min ålder. Och mina föräldrar, mina morföräldrar, mina farföräldrar och hela den biten tillbaka har ju verkligen slitit stenhårt för att ha det fina Sverige som vi har haft, som tyvärr inte finns längre. Och de som ordar och försöker att tysta mig bland annat, de förstår ju inte det här globala. Man ser ju då med väldigt litet öga, bara precis väldigt, väldigt lite. Och kan inte förstå hur illa detta gör mot oss här i Sverige. Och de kan inte heller förstå islams utbredning, för den vill ju bli allena rådande i världen. De vill ju ja, i princip skära halsen av alla kristna och utropa alla akbar och göra jihad runt om överallt. Det är ju fullständig katastrof. Skaffa kunskap. Utan kunskap så står man sig slätt. Och det visar ju de här också nu som lyckades tysta mig i 3 dygn. Jag får inte göra ett enda inlägg utan jag får bara titta. Och det är ju även kopplat till Messenger. Så mina vänner som jag har på Messenger kan jag inte heller kommunicera med. Så att det slår ju lite hårt. Jag har inte kränkt någon. Jag har bara talat sanning. Och det är väl kanske för mycket för en del. Och sen är det ju också så att våra myndigheter och våra myndighetspersoner och våra politiker har ju tummen på de sociala plattformarna som ska tystas när det inte känns behagligt längre. Likaså är det ju våra journalister som också ska se till att måla allting i regnbågens färger så att vi inte uppmärksammar detta. Nu har jag också fått höra att det här sändebudet 1995 som var och undertecknade det Barcelona-avtalet. Och jag hoppas verkligen att ni går in och läser på detta Barcelona-avtal som är fullständigt ren, skär, död för oss kristna i Skandinavien. Att ni verkligen tar del av detta. Det var någon som hade, jag ska gå in och titta igen, sa att det svenska namnet på vårt svenska sändebud ner till Barcelona-avtalets underskrift är borttagen. Men det var Lena Hjelm-Wallén som skrev under detta. Hon ingick ju i
den socialdemokratiska sfären som skrev under detta avtal. Och det är inte nådet, detta avtal. Så gör er hörda, skaffa kunskap, ge er ut och jag ger inte upp. Och jag tjänar inga pengar på detta. Ni behöver inte swisha en enda krona till mig. Jag gör detta för mig själv, för mina nära. Jag gör det för min son, mina vänners barn, kommande generationer. Jag gör det för mitt Sverige som jag älskar. Jag vill inte bli nackad eller skjuten och jag vill inte ha min bil uppeldad och jag vill inte ha mitt hus uppeldat. Jag vill ha en trygg tillvaro i vårt underbara Sverige. Skaffa kunskap, häng med på min valupptakt inför valet 2018. Så får vi hoppas att det händer någonting i positiv riktning. Jag säger det igen, ska vi bygga en enhet i Skandinavien med de fyra länderna här uppe, eller vi får en ny statsminister, vi får ett parti som är så starkt så att de kan dra igenom allting själv och där kan de skrota det farligaste vi har att ta del av, nämligen Barcelona-avtalet. Stryka det helt och hållet, men det får ju förödande konsekvenser, för då blir ju kanske oljan strupen. Så vi får väl se, skaffa mer kunskap, vi har några månader till valdagen i september. Det bästa vi kan göra det är att hålla god ton, respektera varandra och diskutera och argumentera, vrida och vända på allt, bolla alla frågor, bolla alla svar och försöka att finna en lösning på allting. Det går att uppfinna hjulen igen, va? Och det finns en ljus sida på månen och en mörk, men den mörka sidan den ska vi låta vara. Jag får krya på mig lite grann. Det känns tungt det här, men vi kommer igen. Vi får ha en fortsatt bra dag. Så tar vi nya tag nästa vecka när Ipremen har verkat. Ha det gott! Hej då! Tack för att ni följer mig. Hej!